Jag tycker att det var ett bra initiativ av Somalia Dialogcenter här att kalla till det här mötet. Och den här filmen vi fick se är bra att man vågat prata om de bekymren som finns inom den somaliska diasporan. Diskussionen som vi har haft efteråt är att vi måste lära oss mer om samhället och sprida kunskap om hur det svenska samhället fungerar till den somaliska gruppen. Jag tror det finns väldigt många bra initiativ tidigare. Vi ska jobba vidare på de bra initiativen som finns. Jag har haft en bra stund här och sett en film som handlar om våld. Extrem våld bland just i detta fall var det somalier då. Och här är en stor fråga som måste alla hjälpas åt i. Det räcker inte med skolan, det räcker inte med socialtjänsten, det räcker inte med polisen, utan det är alla som måste hjälpas åt här. Och det kan vara start på en början på ett jobb här. Ja, hela problemet kommer man inte att lösa, det tror inte jag. Men man kan åtminstone börja se signaler kanske hos ungdomar och främst som är på väg att. Och framförallt att ge de somaliska föräldrarna att de får förtroende för socialtjänsten, för det har de inte idag. Hejsam Abdelrahman. Jag är samordnare mot våldsbejakande extremism i Göteborgs stad. Och jag såg precis en dokumentär som Somalia Dialogcenter har gjort. Det jag skulle vilja ta med mig och lyfta fram är det faktum att det här är nog den första gången jag ser ett sånt här projekt, ett sådant engagemang där man bjuder in så många representanter för den somaliska gruppen eller diasporan i Sverige och ger någon form av lägesbild hur situationen ser ut i Sverige överlag och samtidigt förmedla ens tankar och känslor. Och det är någonting jag tror är väldigt bra för att skapa bro mellan den somaliska diasporan och den somaliska invånaren som bor i Sverige, svenska medborgare då, och framförallt då resten av samhället. Det jag tyckte var väldigt bra var att här tog man fram det faktum, man pratar om det gemensamma. Det handlar inte om att det är en familj som drabbas, utan när det är en familj drabbas så drabbas alla tillsammans. Det spelar ingen roll om man är ung, om man är gammal, om man är kvinna eller man för den delen. Och jag vet också av erfarenhet att när en somalisk familj drabbas i Sverige så drabbas också en annan somalisk familj i Somalia. Och därför är det väldigt viktigt att alla går ihop och alla arbetar för att hindra att barn hamnar i kriminalitet, hindra att barn inte klarar sina skolor, hindra att barn och familjer inte blir en verklig del, ett bra verktyg för svenska samhället. Sedan skulle jag vilja säga att det som idén jag fick i huvudet var att jag hade velat se mer av verkligheten som många somalier i Sverige upplever, alltså vardagsverklighet. Inte så mycket en politisk fråga eller en fråga som berör kriminalitet eller våldsbejakande extremism, utan vad är det för vardagsutmaningar somalier stöter på om man nu till exempel går i SFI? Vad är det för utmaningar? Vad har man för svårigheter när man är i SFI? Vad har man för svårigheter i till exempel när man söker jobb eller bostad? Eller för den delen lyfta upp vad är det som är bra i Sverige? Vad är det som är så himla bra när man kanske söker ett jobb? När man träffar andra människor? Eller när man går i SFI, man träffar andra människor, andra kulturer. Det har varit fantastiskt att se mycket mer av Somalia i Sverige. Jag tyckte att diskussionen kring det här när man upplever att man är utanför samhället. Hur viktigt det är att hitta då verktyg som gör att människor kan komma in i samhället. Jag tyckte att det var också väldigt bra att vi diskuterade det faktum att det handlar inte bara om utanförskap. Det handlar också om att antingen så exkluderar man sig själv eller så blir man exkluderad. Vad finns det för verktyg som redan existerar i kommunen, existerar i skolan, existerar i universitetet, existerar i samhället som kan stärka somalier att bli en del av Sverige? Jag brukar ju säga att på samma sätt när det regnar i Mogadishu så drar alla somalier upp sina paraplyer i Sverige. Så tycker jag det är lika viktigt när någon blir framgångsrik i Sverige, en somalisk familj eller somalisk person, så ska man kunna uppleva det likadant hemma i Somalia.
Det jag tycker är den viktigaste grejen som kom upp i diskussionen, det var vad vår syster sa det var Bettan förresten, som sa att vi hade möte med en massa somaliska mammor. Och de sa att vår identitet är att vi är somaliska svenskor. Men våra barn är svenska somalier. Och vi förstår inte varandra. Därför är det väldigt viktigt att föräldrar nu, oavsett om det är mamman eller pappan, även kusiner, morbröder, farbröder, morfar, farfar, börjar prata mer med sina barn. Så att familjen börjar diskutera mycket mer med varandra. Vad är det för problem barn upplever? Vad är det för problem föräldrar upplever? För jag vet, när min familj kom till Sverige, så fick jag hjälpa mina föräldrar att komma in i samhället. Precis som mina föräldrar fick hjälpa mig att komma in i mitt samhälle där mina föräldrar kommer ifrån. Och nu 20-30 år senare när jag är vuxen så får jag fortfarande hjälpa mina föräldrar att förstå hur Sverige fungerar. Det är ingenting man gör över en vecka eller en månad eller ett år. Det gör man under ett helt liv. Och det är någonting man ger arv till barnen så att de inte behöver uppleva samma svårigheter. Tack så mycket.